Kärlek, det är som två maneter. De är slimiga. Jag är inte nöjd med den liknelsen. Men King Kong, det är en bra liknelse. Alltså King Kong-filmen. Efter halva filmen, när hon sitter i King Kongs hand och de tittar in i solnedgången, då tycker jag, då kan de få varandra. Då kan filmen ta slut. Då kan de få varandra. De har ju sett varandra. Det är det kärleken handlar om. Då kan filmen ta slut när de sitter och tittar in efter halva. Då kan de få varandra. Men då kan de flytta upp och lägga lite djungel och betala räkningar. Eller det skulle aldrig fungera. Alltså till exempel om de sover upp King Kong och hon och så vänder han sig om i sömnen. Så får relationen ett abrupt slut. Eller King Kong kanske bara ut och går med henne i stan och håller henne i handen. Och så träffar King Kong på sin kompis Donkey Kong. Och så gör en high five. Eller han kanske bara håller henne i handen och så han beter sig bara som en apa. Han är ju ändå... Alltså han är så försiktig. Det är som att han har ett rått ägg i handen. King, alltså i slutet på filmen när han klättrar upp för Empire State Building och han håller henne i handen och alla flygplanen är där och försöker skjuta ner. Han är ju så försiktig. Alltså han bara, han håller henne i handen och det kunde lika gärna bli alltså med gripreflexen om det var fel alltså. Men han är ju hela tiden, han separerar ju det med hjärnhalvan med höger vänster. Alltså det är hela tiden höger hand, men det kunde bli kunde blivit det, men det är hela tiden här, men det kunde man gör inte det utan han bara separerar. Det är ju höger handen hela tiden. Det vet han ju om, han bara separerar. Alltså man stod åt andra hållet kunde men det är hela tiden det här är det. För han håller den så försiktigt. Det kunde bli eller bara ett litet eller bara ett litet kanske sakta utan att han tänkte bara, han bara fick jag måste stänga vänta. Oj. Han bara delar ju det med höger vänster. Det är det som är liknelsen. Kärlek, det är som har ett rått ägg i handen och klättra upp för Empire State Building i en enormt vacker datoranimerad solnedgång. Omsvärjad av arga flygplan som är som en bisvärm och försöker skjuta ner.